Sorg och förtvivlan. Ännu ett civilt offer efter ett av Israels två luftangrepp mot Gazaremsan sent igår kväll. I det totalförstörda huset ska en medlem av Islamiska jihad bott enligt israelerna, som återigen riktar sina flygräder mot Gaza sedan vapenvilan med Hezbollah trädde i kraft igår morse. De israeliska flygattackerna var svar på raketbeskjutningar från Islamiska jihad enligt den israeliska militären. Totalförstörda byggnader och minst 12 skadade palestinier, bland dem flera barn. Liksom i Libanon startade israelernas offensiv mot Gaza av att israeliska soldater dödades och en kidnappades av militanta palestinier i slutet av juni. Sedan dess har 175 palestinier och en israelisk soldat dödats enligt nyhetsbyrån AFP. Bilen står övergiven på en gata i Gaza City. I den körde två amerikanska journalister igår kväll när de kidnappades av flera maskerade män, uppger ögonvittnen till nyhetsbyrån Reuters. Vem som fört bort dem avslöjar inte deras arbetsgivare som förhandlar med kidnapparna. We think that this criminal action is not acceptable by anyone because we think that this is immoral. An illegal action done by some persons who are looking for some benefits.